Jag har alltid jobbat med en assisterande tränare eller varit assisterande själv. Och det blir nästan som ett förhållande vid sidan om förhållandet med hustru Ulrika. Liksom. Man har ett annat. Och jag tror så starkt på det att man är två som, och sen har man ett team utöver det. Men jag är ju teammänniska och jag tror att man liksom ska stöta och blöta. Och Peter för mig passar väldigt väl in. Dels för att han har väldigt bra värderingar. Som jag tycker värderingar som jag har liknande som jag tycker passar i det här jobbet. Och han har haft en assisterande roll innan, är väldigt tydlig med att han trivs väldigt bra i den rollen. Han har erfarenheter både från Elfsborg på hög nivå här hemma och även då nu efter Köpenhamn. Han har varit kring landslaget i ett antal år som scout och funnits med kring samlingar och matcher och så vidare. Så att han har en del av den delen som jag inte har, som jag kände var viktigt att min kollega skulle ha. Då. Så att det ska bli jätteroligt att jobba med Peter. Oerhört kompetent fotbollsarbetare, så det ska bli häftigt och spännande. Hur spot on var det? Jag menar, vi fick ju ändå vara med där under en presskonferens där du berättade om den här rollen. Hur tydlig den ändå var. Ja. Fanns han där i ditt bakhuvud direkt? Ja, Peter har varit med från dag ett i första samtalet. Han har varit med som en oerhört stark kandidat till jobbet. Så att det roligt att det blev just han. Hur kompletterar ni varandra, skulle du säga? Ja, nej, alltså, han är mer analytiker och jobbat med den delen. Jag är mer sådär att jag är mer praktiker, tror jag, än att jag sitter och pillar för mycket med matcher och sånt. Det tror jag är en grej. Och sen att jag liksom kan fronta saker och ting och är van vid att göra det och trivs med det. Medan Peter är mindre, liksom är van vid att grotta ner sig andra grejer vid sidan och ha den här assisterande rollen. Och sen som sagt, så när vi pratar fotboll, hur vi vill spela, hur vi vill ha samlingen och allt det här, så har vi en väldigt liknande syn kring grunderna. Sen så kommer vi brottas med frågeställningar i jobbet, så att säga. Men själva grundbasen i hur vi vill ha det, där är vi helt överens och det är en väldigt bra början.